يوم مكتب زبنويو وحيو دوسريويو كومر بشينو لعامو لشهرو دكثوي بأويوثو ديعيتو دمور يعقوب صدر تالية إيعيتو دهالون باريد ستوكون وحضرو أوثرو صدر تالية وبث فروسو أريوز بويو مانو قتوه فروسو دكثوي مي عصراوات كثوي مملو مي دكتورة حيدا قبلان مي بروفيسور ميخائيل عبدالله وكاثو سفانتي لوندغريل بو شهرانو قد سيميناستي ودخرونو دملفون ايضاً ورابو نعوم فاير بشينو بشلونو بكولي Välkomna kära tittare till ännu ett avsnitt av Derbo Ftiho, programmet som bjuder er på allt möjligt så länge det har assyrisk anknytning och med målet att beröra i synnerhet assyriska ungdomar. Jag heter fortfarande Nemrud och som vanligt har jag med mig mina kollegor Ashur och Arim. Välkomna grabbar. Tackar. Förra avsnittet pratade vi om assyriska fester och dagens ämne är sport och närmare bestämt fotboll med huvudfrågan är det okej att som assyrier älska ett fotbollslag lika mycket som assyriska FF. Vi hoppas och tror att det här kommer att leda till en debatt och för att ta del av den och delta i den kan ni gå in på vår Facebook-sida derboftiho-assyriatv för att uttrycka era åsikter i den här frågan. Boys, yes, welcome to the studio once again. Thank you. Ska vi börja med den klassiska frågan först. Vad betyder egentligen assyriska för oss? Ashur, eftersom du heter Ashur, så kan du få börja. Ja, vad betyder assyriska för oss? Det känns som om vad än jag svarar så kommer det låta klyschigt. Men det är ju mer än bara en fotbollsklubb för oss som är assyrier, självklart. Det känns som om här i Sverige så är det vårt ansikte utåt i media och så vidare. Det är vårt landslag, det är... Vi är ju assyrier, det är ju vårt kött och blod liksom. Det är mycket mer än bara fotbollsklubb. Mm. Arim? Ja, jag har inte så mycket mer att tillägga där utan jag håller med Ashur starkt där. Det är mer än bara en fotbollsklubb för oss. Och en del av vår identitet även. Mm. Därför har vi placerat assyriska tröjan högst upp här. Men som ni ser under har vi tre andra tröjor. Och det är tre italienska lag. Det är de tre lagen vi håller på. Jag håller på Roma, Ashur på Napoli och Arim på Milan. Vi tänkte berätta för er varför det blev just de lagen. Och vi kan börja med Arim. Varför blev det Milan från första början? Ja, nu är det så att jag har hejat på Milan längre än vad jag kan komma ihåg. Så jag kan inte riktigt komma ihåg eller sätta fingret på just ett ögonblick som gjorde att jag började heja på Milan. Utan det var väl där i början av 2000-talet. När man var en liten valp då. Varför just då? 7-8 års åldern. Varför just då? Vad var det som gjorde att du fastnade för just Milan? Jag har alltid varit fotbollsintresserad. Mm. Alltid. Och älskade att titta på fotboll och så. Och som sagt, jag har svårt att minnas just varför. Men mitt första minne av Milan var ju när vi körde över Juventus i Champions League-finalen 2002. Ja, vi körde över dem med 0-0. Så var precis, det, vi körde över dem. Men det gick ändå till straffar. Just det, Andrei Shevchenko hette avgörande. Precis. Spänning är oftast uppskattad av tittarna och så. Mm. Så där satte han liksom sin prägel på min liksom... På ditt hjärta? Ja, på mitt hjärta kan man säga och på mitt supporterskap. Och det var alltså Milan. På tiderna du hade långt hår och inget skägg? Precis. Eller hur? Skägget och håret hade bytt plats. Skägget och håret hade bytt plats. Kan man säga precis. Att det var mycket på grund av Shevchenko du började gilla Milan då? Eller jag var det redan inte... Milan innan? Det var, jag tror det var redan Milan innan för att jag minns att jag hejade på Milan under den finalen. Okej. Okay. Men liksom det där målet som han gjorde då i sista sparken i matchen som avgjorde hela Champions League-finalen kan ju även ha varit liksom ett... Alltså den stora anledningen den stärkte liksom han... kanske min milanitet. Milanitet, om man säger så. Bra ordval. Ja. Det här som Ashur nämnde att en viss spelare kan få oss att börja heja på ett lag. Det var ju så jag började heja på Roma någonstans också i början av 2000-talet. Såg Totti EM 2000.
Och sen året efter tog Roma sin tredje ligatitel. Jag vet att det är jättefattigt om man behöver vinna ligan tre gånger. Men, ja, men då blev det här. Jag älskade fotboll. Totti blev liksom den här som man försökte efterlikna. Han som man såg upp till. En fotbollsförebild. Och utifrån det blev det Roma. Och baklänges blir det Amor. Det brukar jag köra när jag ska försöka skärma någon. Det betyder kärlek. Men... jag och Arim har alltså hejat på Roma och Milan sedan ganska tidigt 2000-tal. Precis. Men Ashur, du är ganska färsk napolitanare, är det inte? Ja, verkligen. Tidigare så har jag bara varit fascinerad av olika spelare i olika klubbar. Så att jag har gillat allt från Roma till Bayern München till Dortmund. Men och just, jag tror det började hösten 2011. Då fick jag upp ögonen för den här livsfarliga trion Cavani, Hamsik och Lavezzi. Så att det blev lite att man följde Napoli på något sätt. Mm. Men det var ändå inte ens eget lag. Man hejade inte på dem på samma sätt. Sen våren 2012 så satt faktiskt jag och du hemma hos mig och kollade på Chelsea-Napoli i åttondelsfinalen i Champions League, tror jag. Är det turmötet, ja. Exakt. Och Napoli förlorade mot Chelsea. Och jag tog jätteilla upp och jag förstod inte riktigt varför. Det var som om världen hade gått under. Och nämligen du undrade lite... Men varför tar du så illa upp för? Då tänkte jag, men det här är en sorts bekräftelse på att fan, Napoli är mitt lag. Och lite där att börja kanske. Ja, exakt. Sen såklart, jag fick ju upp ögonen innan för bland annat Cavani då, främst. Cavani, ja. För han springer ju så fint tycker jag, som en Razzelli. Springer han lika fint i Paris-tröjan som i Napoli-tröjan? Nej. Absolut inte, no? Nej. Så du började heja på ett lag efter en förlust? Det är ganska unikt. Ja, faktiskt. Men han är ju ganska unik säga. Trots allt. Ja. Om vi reflekterar lite över... Är det, alltså, nu gillar vi de här lagen. Vissa av oss kanske mer än andra. Men är det okej, okay, tycker ni? Nu, alltså, om vi ska liksom försöka rannsaka oss själva. Är det okej okay att älska ett italienskt, engelskt, spanskt, tyskt lag mer, eller lika mycket, eller till och med mer än assyriska FF? Arim? Jag tycker det är helt okej att, att även älska ett annat fotbollslag än assyriska FF. Men assyriska FF är, det är liksom, det är något man föds till att älska på något sätt. Det började redan i tidig ålder, säkert 4-5 år när farsan tog mig till Borsta IP. Liksom, och det är klart man, man började ju älska laget också. Mm. Och jag tror det är liksom... Som jag sa innan, mer än bara ens fotbollslag. Och på så sätt ser jag även kärleken till ett annat fotbollslag ute i Europa som en annan kärlek än kärleken till assyriska. Assyriska är mer mitt landslag, medan Milan är som mitt klubblag. Och, men, ja. Och på ett helt annat plan också. Men jag går inte på assyriska matcherna egentligen för att se på bra fotboll. För det finns ju bättre fotboll att se på. Mm. Även här i Sverige exempelvis. Men Milan ser jag på även för att jag är väldigt fotbollsintresserad. Och jag menar, det är på internationell och hög nivå. Medan assyriska går jag för att... dels för att jag är assyrier. Och dels för att jag även har en förknippning till laget och älskar laget. Men på, som jag sa tidigare, på ett annat sätt. Men blir det som att assyriska blir en plikt och Milan ett val? Ja, det blir lite mer så för att... Man kan säga att jag föddes till att älska assyriska. Mm. Jag fick aldrig välja det. Och jag kan inte heller sitta här och ljuga och säga att jag skulle älska assyriska även om jag inte hade någon anknytning till assyriska. Så om du fick välja, hade du inte älskat assyriska? Det vet jag inte, det kan jag inte svara på. Nej. Men nu hade jag inget val. Mm. Det är inte som att jag sitter och liksom är missnöjd över det valet. Nej. Absolut inte. Assyriska har gett mig väldigt mycket glädje och under de här åren. Och jag är stolt över att det är på assyriska. Men som sagt, det är på ett annat plan. Mm. Det är en annan slags kärlek än den kärleken jag har till Milan. Är sure. Ja, jag håller med. Det är lite så att... Alltså kärleken till Napoli, det är ju som att... Att heja på Napoli, då hejar jag på en fotbollsklubb, ett fotbollslag. Mm. Assyriska är inte bara ett fotbollslag för oss, utan det är ju vad vi är. Det är samma sak med Arim där, att farsan tog med mig till Borsta IP... Man såg hur upprörd eller glad han blev under matcherna. Och som liten, då tänker man så här, det här är verkligen någonting som berör oss. Mm. Otroligt mycket. Visst kan jag vara pissur efter att Napoli torskar också. Men det är inte på samma sätt
när det gäller assyriska. Man tar mer illa upp. När assyriska förlorar. Ja, eller så blir man mer glad när de vinner. Men alltså om vi tänker rent, vad har de här lagen utomlands med oss att göra egentligen? Alltså om vi kollar etniskt, de har ingenting med oss att göra. Nej. Geografiskt har de ingenting med oss att göra. Språkligt har de inget med oss att göra. Kulturellt, okej, okay, vi är alla från Medelhavsområdet, vi är också italienarna, men mer än så är det egentligen inte. Nej. Alltså vad är det som gör att vi ens kan relatera till de här lagen? Jag tror det var som att vi nämnde innan, Erin vet ju inte riktigt, men han hade ett ögonblick där, ja, han fick en bekräftelse, fan, jag älskar Milan. Mm. Samma här för mig, att jag tog så illa upp vid den där förlusten, att jag vet inte. Jag tror det är mer själva fotbollsintresset. Menar, jag är fotbollsgalen. Mm. Och menar, assyriska, eller inget lag här i Sverige kan inte tillfredsställa mina, eller liksom min fotbollshunger. Mm. Ja, så som Milan kan göra. Jag menar, det är på ett helt annat plan. Det är internationell toppklass. Mm. Det är Champions League. Alltså italienska serie A. Ja, det tycker jag också. Alltså, ni ligger typ så 10 i tabellen. Så tar jo, precis. Men vi andra sidan är ni med i Champions League. Så, fortsätt. Ja, och för att bara tillägga också, så liksom Milan är ju det internationellt sett det framgångsrikaste laget i hela Europa. Och menar, det är på ett annat plan man ser det. Det är mer för intresset av själva fotbollen. Mm. Som jag kollar på Milan och som jag älskar Milan. Jag identifierar min, som du sa, fotbollshunger. Alltså det är själva intresset Milan. Du identifierar med, precis, med Milan. Precis, mitt fotbollsintresse. Mm. Och det identifierar jag inte med assyriska. Mm. Men att älska två lag, blir det inte som att älska två fruar? Inte riktigt. Va? För det är som Erim säger, det är olika sorters kärlek. Mm. Det kan vara lite så att att ena kärleken är en fru medan andra kärleken är en syster. Mm. Det sa faktiskt, vi har pratat med två supportrar till den ena killen heter Gabi och älskar assyriska och Juventus. Och den andra heter Josef och han är född och uppvuxen med AIK. Han är rå assyrier men han älskar AIK mer än assyriska. Och där sa Gabi, Juventus supporten, att ena laget är som min syster och den andra är som min fru. Ja. Och att man inte liksom ska skilja på dem eller rangordna dem på något sätt. Precis. Systern är ju då assyriska, som man inte väljer. Som man inte väljer, ja. Medans frun... Frun har du valt. Precis. Om inte det är tvångsäktenskap. Nej, exakt. Hoppas att det inte är det. Hoppas att det inte är det. Det blir ju lite samma sak där, att man älskar ju dem på olika sätt. Och man älskar ju sin syster för att det är lite av ens plikt. Det är din identitet. Exakt. På något sätt. Ja. Men din fru är kanske mer, inte intresse ska man säga, men det börjar ju som ett intresse egentligen. Fast du väljer ju på något sätt. Du väljer det. Ändå. Ja. Men allmänt då, om vi kollar till exempel era kretsar, vänner och så här. Vi behöver inte namnge några. Men ser vi ett mönster där assyriska ungdomar, alltså om vi tänker bara era assyriska vänner nu. Jämnåriga, lite äldre, lite yngre. Ser vi något mönster att de brinner lika mycket eller kanske mer för utländska lag än för assyriska? Är det vanligt? Jag tror det är ganska vanligt idag faktiskt. I alla fall på den här årstiden när assyriska inte spelar, så är det så otroligt mycket exempelvis aktivitet på Facebook om olika fotbollslag. Och då är det så här, fan, när assyriska spelar, då är det inte ens i närheten av hur mycket som skrivs nu. Mm. Om deras lag de hejar på nu. Till exempel, jag har en vän som håller på Juventus och assyriska. När Juventus vinner, det är så här, ja, jag vet inte, du kan bara läsa han Juventus. Han vänder världen upp och ner. Ja, men när assyriska vinner är det inte samma sak. Nej. Då vänder han inte ens datorn upp och ner. Nej, ja. Exakt. Och... Jag tror det där beror på lite att det är en viss rivalitet mellan våra utländska klubbar, våra italienska klubbar, spanska, engelska, och det blir lite som man vill hetsa varandra. Ja, lite. Man vill hetsa varandra lite, skapa diskussion, det blir ju så. Mm. Medan assyriska är fortfarande alla vårt, det är allas lag liksom. Mm. Det är alla mina assyriska vänners lag. Alltså då typ lider och man då, tillsammans, precis, jublar tillsammans. Vi vinner tillsammans, vi liksom, givetvis läser man ju statusar, yes, assyriska vann liksom och liknande. Så jävla skönt med 3 poäng och så vidare. Medans åsikterna
på de utländska klubbarna är delade. Mm. Och därför blir det diskussioner och debatter. Mm. Ja, det är sant. Och hets. Knappast någon från Brage som skriver så här, ah, men domaren var med. Men de har inte en supporter. Nej, precis. Ja, ja. Nej, inget illa mot Brage supporter. Nej, givetvis inte. Jag funderar lite så här. Det här är, säger mig att hetsa lite. Ja. Det stämmer ju. Alltså när man lägger en status typ så här, ah, men Roma slog Juventus med 1-0, Totti drog in bollen i krysset i 113 km i timmen. Alltså egentligen har inte jag fått någonting av att Totti gjorde mål mot Juventus. Men det blir kul att hetsa. Eller hur? Ja, det är klart. Det är tänk om det inte fanns någon Facebook eller någon så här. Alltså om det inte fanns någon att hetsa upp så att säga. Hade man blivit lika glad och gått in för det lika mycket? Alltså jag tror det här är lite ett gemensamt intresse som man har. En sorts gemenskap som vi har. Liksom är du fotbollsintresserad så är det nästan som att för att vara med i det här gänget typ. Så måste du typ ha ett utländskt fotbollslag som du hejar på också. Vid sidan om assyriska. Mm. För assyriska, det är vårt lag. Det är alla överens om. Mm. I alla fall alla assyrier. Men om du tittar utomlands och så tror jag att man skulle känna sig utanför ifall man inte hade ett lag. Och är du fotbollsintresserad, jättefotbollsintresserad, så tror jag även att det blir liksom automatiskt att du har ett lag som du hejar på i världsklassnivå också. Men blir inte det lite som att då blir det också en plikt att heja på ett lag utomlands? Så kan man också se det. Eller hur? Så kan man se det. Men det är inte som att du föds med den plikten. Men det är mer för att hela den här gemenskapen. Man drar till O'Larrys, man kollar på sitt lag. Alltså det är som en social ström som precis, du inte kan gå igenom. Med dina kompisar. Man hetsar. Allt det här hetset, det är också en sorts gemenskap. Och allt liksom det är kul på något sätt. Det är inte på sätt kul och vis. Om du bara sitter där på O'Larrys och inte har något att komma med medan alla bara... Ja, precis. Men alla bara, mitt lag och du vet... Och bara, assyriska, vänta. Det är inte kul. Ja, precis. Nej, precis. Ja, och det hör ju till, på något sätt hör ju till supporterkultur att hetsa, att giddra, att käfta. Mm. Men om vi reflekterar lite över identiteten, alltså vår identitet som assyrier. Hur påverkas den här identiteten av att vi håller på de här lagen? Alltså blir vi typ så här wannabe italienare? Finns det någon risk för det? Jag anser att bara för att man liksom älskar ett annat lag utöver assyriska gör inte det till mindre assyrier. Man kan se det på det här sättet också. Vem är mest assyrier? Den personen som dyrkar assyriska går på alla matcher, alla borta matcher. Och alltid är där liksom, på plats. Mm. Eller den personen som engagerar sig i föreningar och försöker göra något för sitt folk på det sättet. Vem ger mest till det assyriska folket? Den personen som alltid går på alla matcher och alltid finns där men inte engagerar sig alls i våra föreningar och aktiviteter och så vidare. Mm. Eller den personen som har lite mindre intresse i assyriska men engagerar sig jättemycket i våra föreningar och våra aktiviteter och så. Jag anser att den personen som engagerar sig mer i liksom vår kultur, våra aktiviteter, våra föreningar och försöker göra något för vårt assyriska folk är mer assyrier än den som står på plats liksom, på alla matcher. Mm. Det kan i och för sig vara samma person, men du menar om det precis, är antingen men, jag menar så om det är antingen det eller den som går mindre på precis, matcherna. Och, precis, så tycker jag. Och så tycker... Jo, jag håller med. Man är inte mindre assyrier... Eller det första du sa om att assyrier. Man håller på... Assyrier, förlåt. Assyrier är bara... Ja. Det är bara en ful förkortning. Okej. Okay. Assyrier, är vi eniga? Vi är eniga. Man är inte mindre assyrier för att man håller på Napoli eller Milan och så vidare. Utan det är många andra faktorer som spelar in, givetvis. Om vi tar lite kort bara, Ashur och Arim. Först Ashur då, du är ganska nybliven Napoli-supporter. Minns du tiderna innan, alltså när det var assyriska för hela slanten? Visst, du sympatiserade lite med andra lag, men det var assyriska. Och minns du den tiden, om du jämför det med nu, har din kärlek på något sätt delats så att det blivit 50-50? Eller? Inte riktigt, men på något sätt så kan man säga att Napoli har stulit lite kärlek från assyriska. Mm. Eller att kärleken till assyriska har reducerats på något sätt. Mm. Känner jag just nu i den här årstiden i alla fall. När assyriska inte spelar. Sen vet vi ju alla hur det är när man... Alltså när man står där och vi möter Hammarby. Napoli existerar inte då. Nej. Man vet. Det vet man om. Men just nu
då känns det som om kärleken till assyriska har reducerats lite faktiskt. Just nu är jag helt inne i Napoli. Men det har också att göra lite med vilken säsong det är. Alltså när ja, försäsong lite för så är det. Och lite såna grejer. Sen ska jag inte neka att jag inte följer Napoli när assyriska spelar också. På senare säsonger så har jag faktiskt hållit koll så här, mer på mobilen. Så kolla. Tack Gud för livescore liksom. Ja, tacka Gud för livescore. Man kan kolla hur går det för Napoli, hur går det för Napoli. När jag sitter och kollar på assyriska. Det hade jag inte kunnat tänka mig för 5 år sedan till exempel. Jag skulle bara vilja tillägga här att jag tror inte att bara för att man hejar på ett annat lag vid sidan om assyriska behöver det ta upp kärleken från assyriska till det laget. Men det... Så säg att vi har 100% kärlek här till ett fotbollslag och att hela den 100% är till assyriska, så är inte så tycker inte jag, eller jag ser det inte som att om jag har 100% kärlek till Milan också så försvinner 100 där. Eller om jag har 50 till Milan så försvinner 50 från assyriska och 50 kvar till Milan. Men vadå, så du menar att jag ser inte det som att det delas. Ja, jag ser det som två olika kärlekar. Okay. Och du kan älska exempelvis din mamma lika mycket som du kan älska din fru, exempelvis. Mm. Men det är två olika kärlekar. Men, alltså frun, men man älskar båda två. Alltså frun behöver inte ta en bit från den där 100% tårtan. Precis. Som precis. Din mamma har bakat. Precis. Shit, vilken metafor. Ja, vad grym faktiskt. Ja. Nej, utan man kan se det som att det ändå är två tårtor. Det är två men, tårtor. Ja. Man har bara ett hjärta. Det är det jag tänker egentligen. Du har ju bara ett hjärta, så du kan inte... Okej, okay, fru, syster, det har vi ju liksom varit inne på. Ja, och sådär, givetvis. Men jag tror du har bara ett hjärta. Och i mitt fall, när Napoli klev in i mitt hjärta, så... fick det på något sätt assyriska göra lite plats för Napoli. Men alltså det är på något sätt fortfarande två tårtor. Det är olika kärlekar. Så det är två tårtor med ett hjärta typ? Ja. Men ändå en liten bit av tårtan också. Som då gick till Napoli. Ska vi skippa tårtor? Jag blir ganska hungrig. Okej, men då vet vi din Napoli-situation. Din Napoli-tårta. Ja. Arim, du brinner för Milan. Du har ditt rum, ditt garage är det väl? Ja, ditt rum, inrätt garage. Rum. Är inrätt med Milan-produkter. Hur motiverar du din kärlek för Milan? Vad är det som gör att du diggar Milan? Innan jag ska svara på den frågan vill jag bara motivera att den andra sidan av rummet är lika mycket inrätt med assyriska souvenirer. Det är faktiskt så. Så det får du inte glömma. Okej, så det är 50-50? Precis, det är 50-50 där. Dörren är exakt i mitten av rummet. Ena sidan är bara Milan, andra sidan är bara assyriska. Okej. Det kan jag bekräfta. Det kan du bekräfta. Ja, så är det faktiskt. Ja, jag har inte kommit dit än. Jag vet att du är arg på mig för det, men det kommer. Ja. Okej, så du kör 50-50 alltså. Precis, i alla fall i rummet. Så man kan säga att för dig, du älskar de här lagen lika mycket. Precis, men på två olika sätt. Men på två olika sätt. Okej. Vi ska läsa upp Gabby som sagt från som hejar på Juventus och assyriska. Vi ska läsa upp lite axplock från hans svar för att få en liten extra åsikt här. Så här säger Gabby. Jag har älskat assyriska och Juventus sedan jag var liten, men det är två olika kärlekar. Tårtor. Det ena laget tycker jag om för att jag fascinerats av allt som har med klubben att göra. Allt från spelarna till lagets historia. Det finns så mycket jag kan identifiera mig med det här laget att passionen växer för varje dag. Det andra laget är assyriska. Så säger han. Ett lag jag började älska för att det var vårt landslag och allt kring laget var det bästa som fanns för mig. Det absolut bästa jag visste var att gå på en division 2-match för att heja fram våra spelare, de flesta av dem assyrier. Sen går Gabby in lite på att idag är det tyvärr inte så. Det här kanske vi kommer ifrån ämnet lite, så vi kan bara ta lite utdrag från det. Men det han menar är att han identifierade sig med assyriska inte finns kvar på samma sätt. Magin finns inte kvar, men faktum kvarstår, som assyrier älskar jag fortfarande assyriska och anser att det är bland det viktigaste som finns för oss assyrier. Han sammanfattar det med att säga, för mig handlar det alltså inte om vilket lag jag älskar mest, utan det handlar om varför jag älskar dessa lag. Den ena kärleken handlar enbart om fotboll och den andra har absolut inget med fotboll att göra. Och då ställde jag lite motfrågor till han. Är AFF alltså en plikt och Juventus ett val? Då svarade han, assyriska har alltid varit en plikt för mig, men även mycket annat. Nu känns det bara som en plikt och inte så mycket annat. Det var bra. Ja, den var bra. Och så frågade jag lite kort också, vad ger Juve dig som inte AFF ger? Och då sa han, jag gillar Juventus vinnarmentalitet, professionalism och organisationsförmåga. Egenskaper jag uppskattar väldigt mycket och inte bara inom fotbollen.
Och som sagt så var det han som, han är en av dem som säger att den ena är som min syster och den andra är som min fru. Det är olika sorters kärlek, så jag gör ingen jämförelse mellan dem eller har någon speciell rangordning. Några kommentarer på det här? Kanske lite för det... långt att reflektera över. Men ja, alltså... jag la bara märke till en grej. Mm. Att han identifierar sig med Juventus professionalism och liksom organisationsförmåga och så vidare. Mm. Så det är inte bara på ett fotbollsmässigt plan. Nej. Bara noterade det. Mm. Ja, det är som vi har pratat om tidigare, att det är två sorters olika kärlekar. Mm. Det förstår man ju. Men sen att det känns som om det är varje assyriers plikt att gilla assyriska. Mm. Hur många av dem hade, alltså hade fått välja? Nu är du assyr. Du behöver inte gilla assyriska assyrier. Mm. Nu är du assyrier och du behöver inte gilla assyriska om du inte vill. Hur många hade valt att inte gilla assyriska då? Det är en bra fråga, ja. Mari. Ja, det är lite som religion där. Mm. Du föds till... Du föds in... Ja, men religion också liksom. Eller, och nation. Du föds in i en speciell... Liksom, du föds som assyrier. Mm. Det är du alltid. Men du föds ändå som kristen också. I och för sig, det kan du konvertera, men... Mm, du kan välja din religion. Det är precis, val, men det är ändå inget val, nej, enligt mig. För att hur lätt är det... för en assyrier som att konvertera till vad som helst. Mycket större ämne. Men, men däremot kan jag även säga att om jag drar en parallell här. Mm. Att jag som kristen ändå kan tycka buddhismen till exempel. Mm. Är en riktigt intressant religion och en bra religion. Mm. På samma sätt som, förstår du hur jag liksom drar parallellen där. Mm. Absolut. Att assyriska är ju mitt, det är ju det jag föddes till. Mm. Medans Milan då. Milan liksom, är det du har valt. Milan är det jag har valt. Ja. Nu säger jag inte att jag har valt buddhismen, men jag säger bara att jag tycker det är en bra religion. Mm. På så sätt. Jag ska försöka hitta dokumentet här nu. Men nu har vi ju alla tre valt ett lag att heja på. Mm. Kommer assyriska alltid att finnas där för oss? Det kommer det att göra. Och då undrar man, de här lagen, kommer kärleken till dem att tas ut genom åren? Mm. Eller blir det starkare? Då menar du de internationella lagen? Ja, exakt. Napoli, Roma, Milan. Alltså jag tror, om jag får säga, så är det... Alltså jag tror att den här kärleken kommer att mattas av, faktiskt. Sen om det beror på ålder, mognad, erfarenhet. Kanske för min del att Totti lägger av, vilket han i och för sig... Det säger man varje år att han ska göra, men det gör han aldrig. Men vad det än är så tror jag att den kommer att mattas av på något sätt. Jag brukar alltid säga att för mig är assyriska nummer ett... Roma nummer tre och det finns ingen nummer två. Så stort är glappet och så stort ska glappet vara. Och jag tror till och med att Roma kan glida ner några placeringar fastän det inte finns några konkurrenter som kan peta ner dem. Så tror jag faktiskt det. Och jag vet inte riktigt varför, jag kan inte sätta fingret på det, men det känns som att ju mer man växer upp så kanske man inser att de här lagen faktiskt inte har så mycket med oss att göra. Och det blir bara ett så här lite halvdant, du vet, så här fotbollsintresse bara. Så du tror att i framtiden för dig kommer det bara vara assyriska? Till stor del, ja. Om assyriska liksom fortsätter att vara det här laget. Visst, det är kanske inte samma anda och samma aura kring assyriska som förut. Men det är fortfarande assyriska. Ja. Men får jag fråga, du tror inte att kärleken till assyriska, att den kärleken liksom också kan svalna? Alltså den har svalnat, jag ska inte ljuga. Den har svalnat i takt med att laget, visserligen väldigt, liksom, väldigt mycket aspekter man måste räkna in som en dålig ekonomi och lite så här orimligt högt ställda förväntningar. Men den har mattats av lite. Laget har gjort oss besvikna år efter år efter år. Men samtidigt varje hemmamatch är jag där. Det är visst några undantag, men varje hemmamatch försöker jag vara där. Jag är där för att det här laget, när alltså matchen blåser igång, det är... En helt annan grej när en Roma-match blåser igång. När assyriska mötte Hammarby senast nu, när Kennedy gjorde mål och när Sotte blev utvisad. Och det var kaos på läktarna och kaos på planen. Alltså jag blev mer berörd av den där matchen än jag blivit av någon Roma-match. Och då har jag ändå varit på två stycken själv. Två derbyn. Roma-Lazio. Jag blev mer berörd av den där matchen. Jag blev mer berörd när det är assyriska Hammarby, eller assyriska Syrianska, än när det är Roma-Juventus, Roma-Milan, Roma-Napoli, Roma-Lazio. Så visst, alltså den har svalnat och den kan komma att svalna, men någonstans när säsongen drar igång, Asho, du vet, när säsongen drar igång, då är det ändå, man är där om man hoppas. Precis. Så eller? Och jag tror att ja, jag håller med. Även om det svalnar eller om kärleken ökar,
så kommer ju vi aldrig sluta vara assyrier. Så att jag tror vårt intresse för assyriska kommer nog alltid att vara där. Mm. Därför att vi någonstans ändå är liksom nationalister och assyrier. Mm. Just på grund av det. Vad djupa vi blev. Ja, jättevarmt här för övrigt. Vi är inte så nervösa. Det handlar inte om det. Det handlar bara om att ventilationen här är katastrof. Faktiskt. Och sen, om vi, nu har vi jämfört med att älska lag utomlands. Men det finns de assyrier som älskar lag i Sverige. AIK, Djurgården, Hammarby. Nu tar vi Stockholmslagen då för att avgränsa oss. Där har jag pratat med en kille som heter Josef. Som håller på AIK trots att han är rå assyrier. Han håller på AIK för assyriska. Han motiverade så här. När det kommer till mitt favoritfotbollslag i Sverige så är det en fråga som är rätt intressant. Å ena sidan har man vad som kallas för ens landslag och man har å andra sidan ett lag som man har följt i hela sitt liv. Jag är en stor förespråkare av uttrycket support your local football team och finner det rätt plastigt när supportrar bosatta i Sverige utan någon som helst anknytning till utländska lag tar på sig någon internationell ultras roll och säger saker i stil med Visca Catalunya, alltså Barça supportrar. Utan någon som helst historisk koll på vad det egentligen innebär. Man hör inbitna Barca-supportrar skanderar och hänger på helt enkelt. Så där, liksom han menar att utländska lag kan man inte riktigt identifiera sig med. Ja. Min favoritklubb i Sverige är AIK. AIK är den första klubb jag någonsin hållit på. Jag har gått på deras matcher sedan jag gick på dagis. Det är även klubben med närmast lokal anknytning till mig. Där kommer det geografiska in i bilden. Han bor i närheten av Solna där AIK har sitt fäste. Jag har varit aktiv inom supporterrörelser och haft årskort i många år. Jag är medlem och är på bortamatcher, både nationellt och utomlands när det är Europakval eller liknande. AIK har varit en stor och naturlig del av mitt liv och supporterskap. Min första assyriska match gick jag på tidigt 2000-tal. Totalt har jag bara närvarat på enstaka matcher. Jag tycker det vore rätt löjligt av mig att påstå att jag skulle brinna för assyriska mer än AIK när jag inte är medlem, har årskort eller ens går på särskilt många assyriska matcher. Och sen avslutar han så här. Jag ser mig själv som en assyrisk nationalist och ingenting går före min nation. Men är fotbollslaget assyriska en synonym till nationaliteten assyrier? Då kommer vi ifrån det lite, men ändå. Det tycker jag inte. Jag vill inte på något sätt förringa AFF. Utan tycker att det är fantastiskt att ha ett fotbollslag som spelar på en så hög nivå. Och min förhoppning är att jag ska kunna närvara på fler matcher i framtiden. Men att i dagsläget hävda att jag brinner för fotbollslaget assyriska mer än AIK vore en lögn. Med det sagt säger jag inte att det inte kan ändras i framtiden. Men som det är nu så går AIK före assyriska. Det var lite det jag var inne på som han sa. Är assyriska en synonym till... Eller vad var det alltså är assyriska automatiskt en synonym till nationaliteten assyrier? Ja, och det var det jag inte riktigt höll med om. Utan jag anser att man är mer assyrier om man är engagerad. Och som, förlåt, vad heter han? Josef. Som Josef då säger att han är nationalist och att hans nation går för allt. Mm. Och jag ser hellre att vi har fler sådana som liksom brinner för vårt folk. Och nu vet inte jag hur mycket han engagerar sig i föreningar och så vidare. Men sådana som liksom gör skillnad. Hellre ha sådana än liksom inbitna assyriska supportrar. Som ändå inte gör något för föreningslivet. Ja, exakt. Om man ser det på det sättet. Men anser du inte att assyriska är en del av vår nationalism här i Sverige? Det gör jag absolut. Mm. Det är en del av vår identitet också. Men det finns så mycket mer. Det finns så mycket mer som spelar roll. Och allt är inte assyriska. Mm. Men alltså... Man kan tycka så här, han är uppvuxen i Solna-trakterna, där någonstans runt omkring. Mm. Han håller på AIK. Är det acceptabelt att han som ändå bor närmare Södertälje, alltså han bor ändå ganska nära Södertälje, väljer AIK just för att han är från Solna? Eller gör det mindre acceptabelt? Förstår ni min poäng? Ja, jag förstår din poäng. Och jag, alltså visst, han är geografiskt nära AIK. Mm. Men egentligen, förutom att det är lokalt för honom, vad har AIK med honom att göra? Egentligen. Det är lite som att hålla på Napoli. Förutom att geografin inte stämmer överens. Mm. På samma sätt kan man ju ställa oss frågan. Vad har vi med Milan, Roma eller Napoli att göra också? Ja, ja fast vi har ändå sagt att... Eller jag, Nemrud. Att assyriska kommer före. Att det borde vara allas plikt att liksom närvara på matcher så ofta man kan och så vidare. Men ändå finns en stor kärlek till era andra utländska... Mm. Klubbar också.
Precis. Vi ser gärna att ni går in och debatterar, diskuterar på vår Facebook-sida derbofdh-assyriatv. Det här är ett ämne som vi hoppas att ni kommer att finna intressant. Vi tänkte avsluta nu för tiden har redan flytit förbi och vi avslutar som vanligt med dagens assyriska citat som idag är hämtat från vår nationalhjälte och fader Naum Faik som säger Ida lejboch toat wardo, loat kubo. Vet någon av er vad det betyder? Ja, precis. Om du inte kan göra nytta så förstör inte. Liksom. Ja, om inte du kan vara en ros, var åtminstone inte en tistel. Exakt. En tagg alltså. Det var ett väldigt fint citat. Väldigt fint citat. Vi knyter ihop säcken med den här frågan. Ja. Om assyriska mötte Napoli, om assyriska mötte Milan, vilka hade ni hejat på? Till nästa gång, derbuftiho. Derbuftiho. Derbuftiho.